Till detta seminarium och som heter Morgondagens hälsa i centrum. Är vi peppade? Ja, nice. Bor ni i Järvaområdet? Ja. En person där. Ja. Så då har jag med mig en fantastisk panel idag. Och jag kanske ska börja med mig själv. Jag heter Hassan Drabbar och jag har ingenting med den här världen att göra förutom att jag är hörselskadad och uppvuxen i dövvärlden. Så det är därför jag står här. Och ja, nu kan jag presentera panelen också. Välkomna hit. Tack så mycket. Då har jag Johanna. Hej, hej. Johanna Forsberg, ordförande för Nätverket för tillgänglighet, NUFT. Så jag har Doa med mig också. Jag vill säga hej. Ja, och då är projektledare hos Unga Funkisrörelsen. Tillsammans är vi starka. Och Malin, sist men inte minst. Malin Jason? Jason. Jason. Malin Jason Hög, ansvarig för analys och omvärldsbevakning på Generation Rep. Välkomna hit. Det ska bli jättekul att diskutera den här viktiga frågan med er. Ja, och årets upplaga av Järvaveckan arbetar utifrån taglinen Morgondagens hälsa i centrum och kampanjen Det spelar roll. I en tid där samhället präglas av en ökad polarisering vill Järvaveckan uppmuntra till engagemang och söka förståelse istället för individualisering och saker som skiljer oss åt. I made it, guys. Vi befinner oss i början av en lågkonjunktur. Sedan pandemin har många delar av civilsamhället inte kunnat återhämta sig. Och vi vill diskutera hur vi ska engagera oss och hur man kan engagera sig. Så panelen, vad är ert bästa tips för engagemang som håller i längden och varför? Vill du börja, Johanna? Ja, men först och främst så tycker jag att det måste vara enkelt. Det är lite det som sätter käpparna i hjulet för många. Speciellt de inom liksom, med funktionsnedsättningar, unga med funktionsnedsättningar. Det finns inte tillgängliga lokaler, det finns inga resurser för att se till att det blir tillgängligt. Och om man då ska göra det så måste man typ be eller kräva att det ska bli tillgängligt. Och då känner man sig lite jobbig, lite i vägen, eller så vågar man inte. Det krävs ganska mycket mod för att liksom kräva sina rättigheter. Och det är liksom det som är det största problemet. Så att tillgängliggöra är ju ett sätt att göra att det håller i längden, att man vågar vara där, att man orkar engagera sig. Och sen så är det glädje. Alltså engagemang måste vara kopplat till glädje. Det måste liksom ge någonting. Jag måste kunna känna att jag lär känna nya vänner, att jag får en social kontext, att jag kanske lär mig saker, att jag får mer möjlighet till arbete, att jag får någonting. Och sen att man också fokuserar på men vad det är individen vill driva. Att man hela tiden utgår från individen. Alltså, tycker du inte att det är kul så kommer du inte orka hålla i engagemanget. Man behöver ju hitta ett syfte liksom, och gemenskap antar jag för att orka gå vidare. Precis, att man kan inte, men som jag tycker att ekonomi är typ det tråkigaste som finns. Men det är inte det jag brinner för i min organisation, utan då får någon som tycker ekonomi är det roligaste som finns driva de frågorna, och så driver jag annat som jag tycker är kul. Mm. Tack så mycket. Jag svarar lite sent ibland för jag också använder mig av tolken så att ni vet. Men tack så mycket, Johanna. Doa, har du någonting du vill svara på? Frågan var, vad är ditt bästa tips för att skapa engagemang som håller i längden och varför? Ja, jag är faktiskt inne på samma spår som du, Johanna, kring det här att det ska vara enkelt för individen att engagera sig. Alltså, det ska vara roligt, enkelt, för att om man gör så att det blir enkelt och roligt och slipper de här byråkratiska processerna runt omkring alla de här när man ska engagera sig. Att finnas på en och samma plats, en plats där det är tillgängligt. Och sen att slippa det här med många exempelvis behöver ledsagning till olika aktiviteter. Men det kräver ju väldigt mycket process runt omkring att få beviljad ledsagning.
Och sen att lägga ut de här timmarna, alltså att dela ut dem på rätt saker. Och det ställer ju till för individerna många gånger att men, vad ska man prioritera helt enkelt? Ska det här vara mer att man ska prioritera det ena framför det andra? Och då blir det väldigt många som inte orkar engagera sig för man tycker att men, det är väldigt byråkratiskt. Man orkar inte med det och som du var inne, man sätter käppar i hjulen för de här individerna som verkligen egentligen vill engagera sig men inte kan göra det för att det är inte är så jätteanpassat för dem att kunna engagera sig från samhällets sida. Så jag tror mestadels att det ska vara att man ska ge dem verktygen och ge dem ett upplägg. Det ska vara roligt att göra det också. Många tycker kanske inte att det är jätteroligt att sitta i evighetslånga möten, men många tycker kanske att det är roligare att gå runt och nätverka med folk. Så rätt form av engagemang och enkelt engagemang är det som behövs i nuläget, tror jag. Mm. Jättebra svarat. När du säger det här om att samhället stoppar... Förlåt. När du säger det här om att samhället har liksom... att vissa delar av samhället stoppar den och så. Hur kan man göra bättre för, alltså, som du säger, att möten är lite långsamma och sådana saker. Vad har du för alternativ där? Har du några specifika alternativ du tänker på? Nej, men mer exempelvis, alltså många tycker ibland när man ska engagera sig och vilja påverka någonting att det är långdragna processer. På vägen, mitt på vägen så tappar man också engagemanget. Och där är det mer... alltså snabbare respons kanske från de som man vill påverka och sen också på ett möjliggöra att man gör det man vill göra, alltså påverkansgrejer och så, och, eller andra engagemang också på ett mer flexibelt sätt, tänker jag. Mm. Tack så jättemycket, Doa. Och Malin, ja, vad är ert bästa tips för engagemang som håller i längden och varför? Ja, alltså jag håller verkligen med föregående talarna. Jag tror att vi behöver göra det så enkelt som möjligt. Så sänka trösklarna. Jag har själv varit engagerad i olika typer av föreningar sedan jag var pytteliten. Typisk så här, elevrådsordförande som tyckte om att sitta på möten och hålla liksom, mötesformalia. Men jag har ganska stor förståelse för att det är ganska få personer som tycker att det är kul. Mm. Och då behöver vi hitta... vad är det som gör att folk engagerar sig? För vissa kanske det är mötesformalian som är för mig, men för många är det inte det. Och vi behöver sänka trösklarna. Och jag tror att där behöver vi också hitta nya sätt, kanske inom föreningslivet. Vad innebär det att vara en förening? Göra det enklare att skapa upp föreningar ute i lokalsamhället. Ja, man brukar kalla det för Papper-Sverige. Ja, ja, men precis. Och det finns liksom en anledning varför man gör det. Och jag tror att det många gånger kan döda ett engagemang. Mm. Så att se vars varje individ hittar sitt eget engagemang. Brinner man för kanske en viss politisk fråga? Eller gör man det utifrån att man vill hitta ett socialt sammanhang? Inget av det är bättre eller sämre. Men vi måste inse att personer engagerar sig av helt olika anledningar. Och vi behöver skapa förutsättningar där allas engagemang får utrymme. Mm. Har någon av er ett spontant liksom, förslag på hur man kan göra det roligt? Liksom, alltså att komma igång eller typ så här, första tre bästa tipsen för att komma igång och engagera sig? Malin? Kanske inte tre, förlåt, Johanna. Tre bästa tips, men jag skulle vilja tipsa om någonting. För det finns en organisation som heter Youth 2030 Movement som har gjort en fantastisk insats med någonting som heter Hackathons. Vad sa du att det heter? Hackathons. Okej. Och då har de helt enkelt bland annat i Dorotea, som ändå är en ort som inte är liksom så stor, samlat kommunpolitiker och barn och ungdomar. Och så har man haft så här EPA-träffar. Men sen har man också då tagit politiska frågor och så har man bjudit på pizza. Och så har liksom vem som helst kommit hit. Man behöver inte vara medlem i en organisation, man behöver inte vara medlem i liksom någon förening för att få vara med och påverka politiken. Man behöver liksom inte göra det så svårt. För det viktigaste jag tycker, och det är en sak som jag tror många gör när, som mig och Malin som tycker så här, mötesformalen är det roligaste som finns, det är att man sätter sig i de här organisationerna för att man vill påverka politiken ofta.
Och politiken måste lyssna på barn och unga, och politiken måste lyssna på personer som finns i politiskt eftersatta områden och landsbygdsbefolkningen. Mm. Och det gör man inte idag. Det är de som sitter i organisationer och de som är vita medelålders män som bor i Stockholm som har tillgång till politiken och som blir inbjudna till de här fina rummen. Mm. Men här gör man den på en nivå som vem som helst kan gå in och påverka politiken. Och då väcker man intresse och inser att tröskeln är inte så jäkla stor. Nu svor jag, jag ber om ursäkt. Jättebra konkret tips som jag hoppas att ni tar med er också. Ja, då om ni känner att ni inte vill tillägga någonting kring just engagemang, då går jag vidare till nästa punkt. Hur känner ni? Är det någonting ni tänker spontant på? Jag tänker bara understryka det Johanna säger. Att jag tror att man behöver möta den målgrupp som man faktiskt vill engagera behöver man möta ute hos dem. Vi kan liksom inte sitta vid ett runt bord och tänka att ja, men här kommer folk komma till oss, utan vi behöver möta, och framförallt barn och ungdomar, där de faktiskt befinner sig. Mm. Och Dorotea-exemplet tycker jag är superspännande. Så, ja, men vad gör ungdomar i Dorotea? Ja, men de åker epa-traktor. Låt oss möta dem där. Så att ja, bli bättre på att faktiskt möta målgruppen på dessa arena. Tror jag är ett jättebra tips. Jag instämmer också. Det ska ju vara att man möts på halva vägen, om man säger så. Att, ja, men man ska inte förvänta sig att ungdomarna ska ta det steget och engagera sig fullt ut när man inte har möjliggjort engagemang också. Så man måste ju komma till deras arena och sen också att möjliggöra det. För oavsett om vi pratar om möjliggörande engagemang eller mötesformer, så fastnar det också på att samhället måste möjliggöra det fullt ut. Man måste ge en ledtagning exempelvis när man ska dra till någon aktivitet. Och diverse med färdtjänst, att det ska funka och allt möjligt sånt. Teckenspråkstolk och allt. Mm. Alltså, det ska ju vara tillgängligt till att börja med. Mm. Jättebra. Tack så jättemycket, panelen. Då går vi vidare till morgondagens jämlika hälsa. Och ja, tidigare i våras så presenterade Region Stockholm sin folkhälsorapport. Och där visade det sig att det hade blivit lite bättre. Men samtidigt beskriver rapporten att personer som bor i politiskt eftersatta områden lever 4 år kortare. Är det verkligen rättvist? Så min fråga till panelen är, har ni några konkreta förslag på vad man ska göra för att skapa en mer jämlik hälsa? Och vi kan ju börja från det här hållet den här gången, så Malin, om du vill köra. Ja, jag tror så här, först och främst så behöver vi inse att det är ett komplext problem. Jag vet att i en jättebra rapport som ISPA har tagit fram om 8 investeringar för fysisk aktivitet, där skriver de tydligt att for every complex problem there's a solution that is clear, simple and wrong. För att det finns inga enkla lösningar på komplexa problem. Mm. ISPA, International Society for Physical Activity and Health. Så en organisation, som det är en internationell organisation som jobbar för att främja fysisk aktivitet. Och då har de tagit fram en rapport om vilka metoder finns det evidens och bevis för att fungera för att man ska kunna öka den fysiska aktiviteten hos befolkningen. Jag tror att för regionen som arena så behöver man inse att man behöver jobba med tidiga insatser. Vi behöver jobba med hälsofrämjande och förebyggande insatser generellt sett. Det finns ganska mycket studier som visar på just att det är de vanor som vi har med oss från tidig ålder, de har vi också med oss upp i vuxen ålder. Så då behöver man jobba med BVC, man behöver jobba med MVC, man behöver jobba kanske ännu mer med familjecentraler och inse att man behöver samverka mellan till exempel kommun och region för att få till den lokala förankringen. Så det finns en tanke om att man ska ha nära vård, men vad innebär det i till exempel Region Stockholm som är en väldigt stor region? Eller om man ser uppe i Norrland där jag är född, där ja, men vården är ganska långt ifrån dess invånare. Så att de bitarna, att tänka på tidiga insatser, jobba mycket mer med MVC, med BVC och med familjecentraler och samverkan mellan olika samhällsnivåer, både den liksom rent lokala men också den regionala.
tror jag är superviktigt. Och sen var ganska ödmjuk inför att när någon säger att så här, här har vi en enkel lösning på den här frågan, att inse att det är nog inte så enkelt i slutändan, utan vi behöver angripare på flera olika plan och vara flera goda krafter samtidigt som jobbar för samma mål. Jättebra. Och jag tänker på nu mer specifikt också från era perspektiv och era organisationers perspektiv. Då vill du svara på hur ni skulle, liksom, vad tycker du Region Stockholm kan göra för en mer jämlik hälsa? Ja, alltså till att börja med måste man försöka få lite mer data kring olika personers hälsa. Regelbundna, att man mäter hur mycket personer, alltså gör studier kring hur mycket personer, hur deras mående är i praktiken. Och sen skulle jag säga ärligt talat, jag är också bosatt och uppväxt i Järva, så jag ser det här i praktiken, de här stora problemen i speciellt våra förorter, men också tror jag allmänt i Stockholm där det är eftersatta politiska områden, att folk, det som behövs att man gör är att man behöver se till att någon viss insats ges till de här personerna som behöver extra stöd i form av att stödinsatser eller allt möjligt som skulle behövas för en viss familj med, alltså, med själva ansökan från första början, alltså genom hela processen. För det som faller på det, att det är den målgruppen som vi pratar om nu, är att det blir ju att de blir mest eftersatta. De som är mest eftersatta har också svårast att komma ut i samhället. Och då blir det, alltså det blir ju dubbel utsatt situation, om man säger så. Så det som behövs, tror jag, och som jag hoppas på att man kan genomföra, är att de får, den målgruppen ska få, alltså stöd genom hela processen kring vad man har rätt till, hur man går tillväga och hur man ansöker, och själva processen, alltså kring att skriva ansökan, överklaga och sånt, för det missas hos många. Och det är det som ställer till det. Det är alltid, det för det mesta är de här som du var inne på, Johanna, de här, alltså vi, svenska personerna som är mer erfarna, har mer kompetens inom området, som får de här stödinsatserna. Så jag tror ärligt talat att det behövs en väldigt stor stödinsats i form av att man ger rätt stöd, rätt information på rätt sätt från första början. Jättebra svarat. Jag tänkte precis fråga vad du menade med liksom speciellt i våra förorter, någonting mer specifikt, men jag tycker du sammanfattade det väldigt bra. ja, men jag tänkte om man kan gå in lite mer på detaljer. Varför tror du liksom att det ser ut som det gör i just förorten? Är det någonting specifikt som har framkommit i någon rapport eller så där som du tänker på? Nu vet jag inte om det har framgått i någon rapport direkt, men jag ser det från mitt perspektiv och vår alltså målgruppsperspektiv att det är svårare att få igenom sina stödinsatser för att man inte har rätt kompetens och rätt verktyg att få igenom sina stödinsatser som är livsviktiga för individen i fråga. Men skulle då liksom olika insatser kunna vara mer satsning på tolk och sådana saker som hade mycket tidigare? Ja, precis. Ledsagning, ansökan, färs, alltså sådana enkla saker som behövs i individens i liv, men som inte man får inte riktigt igenom för att man inte har rätta, som jag var inne på, verktyg för att få igenom det helt enkelt. Tack så mycket, Doa. Och då Johanna. Hur ser det ut från ditt perspektiv och er organisation? Jag tänker att jag ska bara ta fast på en sak som Doa sa precis här i slutet, att de här insatserna. 40% av Sveriges befolkning har svårt att ta sig igenom en vanlig dagstidning. Och om man tittar på de här sidorna där man söker saker. Jag är född och uppvuxen i Sverige. Jag är svensk, så svensk du kan bli. Pinsamt svensk. Jag är snart färdig läkare. Jag fattar inte processerna. Om jag inte kan ta mig igenom en sån sida som jobbar med politik till vardags, läser texter på en nivå som är liksom ändå väldigt hög, inte kan ta mig igenom det. Hur ska då en person som har kommit till Sverige, som inte har svenska som modersmål,
kunna ta sig igenom en sån här text och kunna ansöka om stödet. Det är klart att det blir liksom eftersatt i de områdena för att våra myndigheter inte kan på ett enkelt sätt uttrycka sig som gör att man förstår. Det måste finnas på teckenspråk, det måste finnas på somaliska, det måste finnas på arabiska, det måste finnas och det måste vara lätt, det måste finnas på lätt svenska. Så där är det liksom en sån sak. Sen det du då sa också med datainsamling. Det finns en väldigt intressant rapport från Myndigheten för delaktighet som visar på att personer med funktionsnedsättning nekas vård i högre utsträckning än andra. Dubbelt så mycket. Och då om man tittar på den gruppen som är personer med funktionsnedsättning som är utlandsfödda så nekas de ännu mer. Och om man tittar på hur man skattar sin hälsa så skattar personer med funktionsnedsättning sin hälsa sämre. Men personer med funktionsnedsättning med utländsk bakgrund skattar sin hälsa ännu sämre. Det är skrämmande siffror. Om man tittar på personer utan funktionsnedsättning så är det ingen skillnad mellan om du är svensk född eller svensk ursprung eller utländsk ursprung. Vilket är väldigt skrämmande. Så där tror jag att vi måste jobba. Vi måste ha mer data på sådana saker. Vad är det som är anledningen? Och då kommer vi till jämlik vård. Region Stockholm har en jämlik vård. Exempelvis en hörselvård som betyder att det inte spelar någon roll hur mycket pengar du har. För det är det handlar om. Ja, mina alltså, hörapparater kostar. Hjälpmedel ska vara gratis. Det ska inte ha att göra med vilken socioekonomisk status du har. Det ska inte heller ha att göra med hur mycket du orkar kämpa eller dina föräldrar orkar kämpa för att du ska kunna få en race runner så att du kan vara med på friidrottsträningar för att du drömmer om att springa på den här 60-metersbanan som är här ute. Alltså det ska inte vara en kostnadsfråga. Mm. Och sen är det ju det med alltså minoriteter överlag som jag ser som jag tycker är viktigt för folkhälsan i det här fallet. Det är att personer med funktionsnedsättning, även liksom utlandsfödda som har kommit hit, flytt hit, är överrepresenterade kring självmord och psykisk ohälsa. Vi behöver se att det finns interprofessionella team som arbetar med de här grupperna. Det behöver liksom finnas en kortare kö. Man behöver utbilda personal i hur man bemöter de här grupperna. Och också det att man behöver ta tag i det här med tvångsvård. Vi blir kritiserade av FN för tvångsåtgärder och ändå så fortsätter de gång på gång. Och det är överrepresenterat personer med funktionsnedsättning många gånger för att man ser dem som aggressiva istället som en del av funktionsnedsättningen. Mm. Och sen så sist men inte minst, allt som sägs, alltså alla beslut som tas, exempelvis handlingsplan som tas fram för liksom fysiskt, psykiskt och sexuellt våld, det som båda de här målgrupperna vi egentligen pratar om idag är liksom extra utsatta för. De måste ha en konsekvensanalys när det kommer till funktionsrättigheter specifikt, men även barnperspektiv och jämlikhetsperspektiv. Men idag har man barnperspektiv och jämlikhetsperspektiv är det mesta, men inte funktionsrätt. Och det måste in i varenda lag, varenda beslut, varenda handlingsplan måste kollas efter det. Jag tycker vi sätter punkt där på den punkten, för det var väldigt bra sammanfattat och bra tips och konkreta råd och förslag helt enkelt. Så jag hoppas att ni som är här kan ta med er det om ni sitter på lite maktpositioner. Får jag bara ta en sista punkt som bara komplement, för jag tror att jag är statistiker till vardags och jobbar väldigt mycket med dataanalys. Jag tror att en del som saknas i dagsläget det är en kartläggning över liksom de ojämlika förutsättningarna som vi har. Och det är helt enkelt för att vi ska kunna rikta de satsningar som vi gör rätt. Ja. Så att vi inte ökar den hälsoklyfta som vi ser idag. Jag vet att i den rapporten som du nämnde tidigare så visar man till exempel att det skiljer med 4 år förväntad livslängd och andra studier visar på ännu större siffror. Och det är inte försvarbart. Så att de satsningar som vi faktiskt gör behöver vi också rikta rätt så att vi faktiskt sluter klyftan och inte ökar på den ännu mer. Mm. Jättebra sagt. Tack. Ja, då går vi vidare till morgondagens politiska satsning.
Och Järvaveckan Järvaveckan handlar om samhällsfrågor, och det är diskussioner om politiska ämnen och olika frågor. Tidigare idag så pratade ju Liberalernas Johan Persson, och bara om en liten stund så går Socialdemokraternas Magdalena Andersson på scen. Och om ni fick ställa en fråga till dagens politiker, liksom, vad ska de göra för satsningar för att förbättra hälsan för personer som bor och lever i politiskt eftersatta områden och eller har en funktionsnedsättning i framtiden? Har ni några konkreta tips och förslag till våra politiker? Och jag tycker vi börjar med Doa. Oj. Ja, men nu har de andra fått börja. Ja, men jag skulle säga det jag var inne på tidigare. Mitt konkreta förslag är att man verkligen ser till att rätt resurser läggs på rätt saker, för att de som bor i socioekonomiska utsatta områden eller politiskt eftersatta områden får rätt stöd i den formen som vi var inne på tidigare, att ja, men de ska få stöd från första början genom hela processen. Det funkar inte att man ger dem lite rådgivning och sen säger de att ni får klara er själva. Här har ni ansökan, så ska ni ansöka, och sen överklagan och sånt. Ja, finns det hjälp så kan vi ge er, finns det inte. Ekonomiska resurser bör läggas på sådana insatser, tycker jag. För det är en av de grejerna som jag tycker är av prio. Tack så mycket, Doa. Då går vi vidare till Johanna, tycker jag. Ja. Det är svårt att skicka en fråga till politiker. Ja. Men om det var några förslag då? Men några förslag har jag, men jag kan skicka en fråga. Så är min fråga hur de tycker att det är rimligt att man som nyexaminerad eller ny ut på arbetsmarknaden inte får arbetshjälpmedel förrän i slutet av sin provanställning. För det är lite det jag tänker också. Så här, något jag vill att de ska satsa på i Arbetsförmedlingen och Försäkringskassan. Det är de som skriver ut arbetshjälpmedel. Vi vet att gruppen unga vuxna som varken arbetar eller studerar är överrepresenterad när det kommer till personer med funktionsnedsättning och personer i politiskt eftersatta områden. Och nu har vi ingen statistik alls på den gruppen som är med funktionsnedsättningar som bor i politiskt eftersatta områden. Men den är stor. Och man då vänder sig till Arbetsförmedlingen, så för det första, om du har ett jobb så måste du skriva in det som arbetssökande för att ens få ansöka om arbetshjälpmedel. Något så banalt som det. Och sen så är det väldigt otydligt. De har själva inte koll, så man blir rundslussade massa, och sen så när man väl då kommer där och bara, ja, men okej, nu ska jag få det här, jag har ändå listat ut hur man söker det här hjälpmedlet. Nej, men då tar det 6 månader. Ja. Ja, men hur ska jag visa framfötterna om jag inte kan vara med på möten? Eller hur ska jag visa framfötterna om jag inte får liksom en punktskriftsläsare eller någonting sånt? Och sen, gud bevarar det väl om du får en försämring i din funktionsnedsättning under tiden som du arbetar, för då ska du gå till Försäkringskassan när du har jobbat ett år, och då får du ingenting, för då kan du tydligen använda det i ditt privatliv, så då så nekar vi dig på en gång. Så att man tror ju liksom att det är fint. Ja, det måste de ju göra någonting åt, så där måste de jobba, för det är en folkhälsofråga. Alltså det är en folkhälsofråga. Ett fungerande system skulle minska stressen, utbrändhet, psykiska ohälsan och hjälpa personer att komma in på arbetsmarknaden överhuvudtaget. Men jag tycker det är jättebra och konkreta tråkiga saker som händer liksom i vår process att söka jobb och alla sådana saker. Men jag tänker även för en som har jobbat länge och kanske har exempelvis som jag hörselsvårigheter och så kan det ju bli svårt med tolk exempelvis och sådana frågor. Så det finns ju jättemycket sådana exempel i samhället idag när det kommer till funktionsvariationer helt enkelt. Och sen så, jag vill bara säga en sak till som jag tror Malin kommer ta vid med. Så får göra en liten segue över till Malin här också. För det här med meningsfull fritid jobbar ju ni mycket med, och vi diskuterar ofta det här med att man ska ha liksom en möjligheten till det oavsett vart man bor
Och oavsett vilken funktionsnedsättning man har, för det är en bra och givande grund till hälsa, men så ser det ju inte ut idag. Och där jobbar ju ni. Så att om jag får ställa en fråga så vill jag se om du kan formulera en konkret fråga och medskick till politikerna kopplat till det. Men en fråga först, kan vi gå in på satsningar sen. Jag skulle säga så här att vi framförallt ser i vår rapport, PEP-rapporten, det är ju att till exempel att ekonomi påverkar väldigt mycket. Vi har faktiskt inga exakta siffror på hur det ser ut. Jag vet bara att vi hade lite dialog bland annat med Parasportförbundet för att så här, det finns väldigt lite data. Man kan inte uttala sig hur ser det ut med för olika grupper, deras förutsättningar. Skiljer det så att om man jämför med liksom, den stora gruppen barn och unga. Så att jag tror att där behövs det återigen så här, kartläggning. Vilka behov ser vi? Vad behöver åtgärdas? Sen så måste vi också inse att 2020 så blev barnkonventionen lag i Sverige. Det innebär att alla barn och ungdomar har samma rättigheter och att vi som samhälle är skyldiga att faktiskt ge dem och tillgodose de här rättigheterna. Och där fick Sverige faktiskt kritik från FN:s barnrättskommitté senast nu för någon månad sedan, kopplat till att vi har inte en jämlik fördelning till en aktiv fritid. Och där pratar vi både om fysisk aktivitet som aktiviteter, men också kulturella aktiviteter, konstnärliga aktiviteter, där Sverige faktiskt behöver steppa upp och bli bättre. Så att det är ju ganska allvarlig kritik att få som ett land som vill gärna se sig själv som ett framgångsland och ett föredöme när det handlar om jämlikhet och jämställdhetsfrågor. Du ska få din chans nu och också ställa en fråga till dagens politiker. På tal om det här, har du någonting? Men jag har inte pratat mer om satsningen, vad jag tycker att man borde kanske fokusera på. För att även om jag kommer från en organisation som jobbar med så här, fysisk aktivitet och hälsosamma matvanor, så vet vi också att den egentligen viktigaste delen att satsa på för att vi ska ändra folkhälsan, det är att se till att våra barn och ungdomar går ut skolan. Jag kan prata hur mycket som helst om vikten att vara fysiskt aktiv och så vidare. Men i slutändan, får man inte en utbildning, att man inte går klar grundskolan och gymnasiet, då ser ens förutsättningar att faktiskt kopplat till att få ett jobb, kopplat till att ha en försörjning. En psykisk ohälsa påverkas jättestarkt beroende på om du har färdigställt grundskolan eller inte. Så jag tror att där behöver vi lägga ännu mer resurser. Skolan behöver fler behöriga lärare. Den behöver också bli likvärdig. För att det är stor skillnad mellan olika områden, hur skolresultaten ser ut och hur lärartätheten till exempel ser ut. Och det är, tycker jag, helt oacceptabelt. Så att är det någonting som jag skulle vilja skicka med, så är det ju att vi behöver satsa på skolan. Det behöver läggas mer resurser. Och i det får vi inte heller glömma förskolan. Det vi pratade lite tidigare om att de här vanorna, de grundläggs jättetidigt. Förskolan är en jätteviktig del i det. Idag till exempel om du får ett syskon så får du bara ha i lagen 15 timmar i förskolan. Man kan som kommun höja det. Stockholm har vi 30 timmar tror jag. Men i andra kommuner så ser det annorlunda ut. Men det är en sån här enkel grej. Se till att höja antalet timmar man får vara i förskolan. För att det är en otroligt viktig del. Och man kan se både kopplat till skolresultat, om barn som har varit mycket i förskolan, de kommer bättre rustade när de börjar i förskoleklass och grundskolan. Tack så mycket. Förlåt, vi måste gå vidare. Men jättebra. Har ni fler frågor kring det här så kan ni komma fram till panelen efteråt också. Så då är det dags att gå vidare för morgondagens vision för framtiden. I'm excited. Jag vill bara komma fram i framtiden. Så avslutningsvis, det har hänt jättemycket de senaste 20 åren. Både gott och negativt såklart. Men nu vill jag att vi blickar fram 20-30 år. Det är 2050. Vad är inte ett problem då? Vill Doa börja? Vad vi tror eller vad vi hoppas på. Nu manifesterar vi, tycker jag. Så nu pratar vi som att det inte kommer vara ett problem.
Ja, det som eventuellt inte kanske kommer vara ett problem är det här med digitaliseringen, eftersom det kommer vara lite mer utvecklad digitalisering. Man kommer kanske tänka lite mer på att verkligen ta in eller se till att tekniken är anpassad för de flesta målgrupperna som behöver extra stöd. Så jag tror att det kanske är det, men det samtidigt är ju det att det, den målgruppen som också inte är så digital av sig, om man säger så, kommer också hamna utanför. Det är det som är grejen. Det är väldigt svårt att konkretisera vilket problem som inte kommer att vara ett problem till 2050. Så jag hoppas egentligen, och jag önskar verkligen att det var mycket mer saker som man kunde lösa till 2050, men jag vet inte riktigt om det kommer bli så. Men vi låtsas som att du vet allt nu. Okej. Så Malin, vad tror du, eller nej, vad är inte ett problem? Alltså, är bestämmer inte vi oss för att det inte är ett problem? Alltså, vi jobbar ju med en version där vi inte längre ska behöva finnas som organisation. Så det vore ju härligt om vi inte behövde finnas 2050, tänker jag. Mm. Och jag hoppas att insikten om att de lösningar som vi ser, om man ser, jag som statistiker, man brukar prata om så här normalfördelningen. Oftast så gör man lösningar utifrån de som ligger liksom inom den här delen, majoriteten. Men jag hoppas att insikten att när man gör lösningar för de som ligger ute i svansarna, de som inte kanske passar in i normen, det är ofta sådana lösningar som bättre gynnar även de som ligger innanför normen. Så jag hoppas på att vi kan se mer kreativa lösningar och att vi anpassar dem inte efter de som ligger innanför normen, utan vi anpassar de som ligger utanför, för det kommer även gynna de som ligger innanför normen. Så. Tack så jättemycket. Och Johanna? Ja, i vårt 2050 så finns det inga speciallösningar för minoritetsgrupper. Det är en fullt inkluderande och ett tillgängligt samhälle fritt från funkofobi, rasism och andra ismer. Det är en värld där våra rättigheter, våra behov är betraktade i alla beslut. Det är inte en eftertanke och vi är en integrerad del av samhället. Mm. Kort det låter som paradiset. Ja. Nej, men hörni, vi har några minuter över faktiskt. Så jag tänkte faktiskt lämna frågorna till publiken. Har någon i publiken någon fråga, någonting som ni undrar över, så kan jag komma ner här med micken också. All right, jag fick hjälp med micken. Så ni har en mick redo. Är det någon i publiken som har någon fråga? Hörs jag? Ja. Ja. Det var väldigt intressanta vinklingar, det lät väldigt positivt. Och jag undrar, är vi inkluderade, vi människor som är elöverkänsliga? Jag tyckte det lät som det är på Doha där till exempel. Men finns det lösningar 2050 för oss, apropå digitaliseringen som skenar iväg och sådär? Så vi är ju väldigt få som kan ta sig till ett sånt här ställe, till exempel. Och det är sorgligt. Folk bor i skogen. Så man tänker inte så många gånger på oss. Tack. Tack. Har någon i panelen något direkt svar på publikens fråga? Nej, men jag tänker ju att, att vi liksom inte behöver ha en massa speciallösningar, och då vill jag ju inkludera alla oavsett vad man behöver för anpassningar i dagens samhälle. Så oavsett hur mycket tekniken går framåt så hoppas jag att man dels forskning och liksom utveckling, som man liksom kreativa lösningar på att det inte ska vara helt utestängt att någon med elöverkänslighet ska kunna komma hit idag och delta i det här. Att det ska liksom finnas och gå. Sen har jag ingen så här konkret lösning på exakt hur löser vi det. Men jag tänker att, att vi behöver liksom satsa på alla, helt enkelt. Mm. Mm. Skriver under på det.
Ja, vi är med. Ja, jag med. Är det någon mer i publiken som har någon fråga? Där borta. Vi har tolken som ska ha micken. Tackar. Jag hade en på scen här också. Förlåt. Hej. Ragnar heter jag från Stockholms dövas förening. Och jag funderar lite kring, ni känner säkert igen att det finns ADA i USA som jobbar för att få bort bristen på tillgänglighet. ADA-lagen i USA som handlar om att man ska få att det ska bli brottsligt att då ha brist på tillgänglighet och att man håller på att bygga upp det här. Och nu funderar jag på varför den här lagen, varför man då stiftade lagen i USA. Jo, det är för att skapa en förståelse då, att man ska få en ansvar att, för att jobba bort bristen på tillgänglighet. Hur tänker vi med det i Sverige om vi jämför med USA, att ha en lagstiftning? Ja, jag kan säga så här att alla här är specialiserade på olika områden, så om ni inte har direkt svar på den frågan så kan man ju försöka ta reda på det tillsammans efteråt också. Men är det någon i panelen som vet om, vad heter det, ADA-lagen eller ODA? ADA. Mm. Vi diskuterar ju ofta det här. Vi har ju mer satsat på CRDP och att CRDP ska bli en lag, alltså funktionsrättskonventionen, men också då att man inte ska göra samma misstag som man gjort med barnrättskonventionen när man implementerade den, utan att det ska bli en lite mer konsekvenser om det inte följs. Och där liksom diskussionerna kanske går lite mer åt det hållet som ADA-lagen ligger. Men sen så vet jag inte någon av organisationerna jag representerar under vårt Purply som driver just att man vill ha en lagstiftning som ser exakt ut som ADA, men att bristen på tillgänglighet ska liksom inte vara lagligt, och det är det vi också menar med, det ska inte finnas några speciallösningar, det ska vara fullt tillgängligt hela tiden, och det ska vara, är det inte det så ska det vara liksom straffbart eller liksom diskriminering, vilket inte räknas som idag alltid. Tack så jättemycket. Nu har vi ett par minuter kvar, så om det är några fler frågor från panelen så har vi plats med en fråga till. Annars kan ni ställa frågor direkt till paneldeltagarna när vi kommer ner också. Jo, jag undrar hur det, Irene heter jag, och jag undrar hur det är med personlig assistent. Det har ju den där LSS, det har de gjort mycket nedskärningar, och de har ju många som har fuskat så att de har försämrats. Hur fungerar det nu med personlig assistent? Det är många som kanske inte får assistent som behöver det, men det finns också de som fuskar och får mer assistent än vad de behöver. Hur löser man det? Ja, är det någon i panelen som har ett svar på det här med personlig assistent? Det behöver bli en det behöver bli en skyldighetslag och inte en rättighetslag som idag. Mm. Det ska inte vara att jag har rätt till personlig assistans. Det ska vara Sverige är skyldiga att se till att jag har personlig assistans. Det är den korta svaret. Det ska, ja, vara en det ska vara en skyldighet. Alltså tyvärr ser man att det har blivit försämringar. Ja. Oj. Vad sa du då? Nej, jag sa att tyvärr ser man att det har blivit försämringar, och jag instämmer med dig, Johan, att man måste verkligen se till att göra något åt att formatera om lagen eller något sånt, så att det blir mer ett krav att man ska få de rättigheter som man har rätt till, helt enkelt. För i nuläget, trots att det är en rättighetslag till skillnad från SOL, så är det oavsett att man inte får, alltså man får inte riktigt de rättigheter utifrån goda levnadsvillkor som man egentligen har rätt till från LSS, tyvärr. Tack så jättemycket, grymma panel. Och tack till Malin, Doa och Johanna för att ni har varit med oss här idag på Funktionsrätt Stockholms seminarium Morgondagens hälsa i centrum. Tack till publiken som har varit här också. Om det är några frågor ni har så
tveka inte på att ställa och dra de här efteråt. Och tack alla ni som har hängt med hemifrån. Tack.